Hej, jag heter Christer Åberg och du är varmt välkommen. Jag vill börja med att läsa ett jätteberömt bibelord. Det är från Johannes evangeliet. Och det här är ordet, en vers faktiskt, har hjälpt många människor till att ta emot Jesus Kristus och bli frälsta. Så om du liksom undrar och funderar på hur går det till att bli frälst, så hjälper det här bibelordet dig att förstå. Det här bibelordet förklarar hur tydligt som helst hur det går till att bli frälst. Det står i Johannes evangeliet kapitel 1 och vers 12. Och det här bibelordet handlar om Jesus. Men åt alla som tog emot honom, alltså Jesus. Men åt alla som tog emot honom gav han rätt att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Alltså, men åt alla dem som tog emot Jesus, som tog emot honom, gav han rätt att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Det här bibelordet säger alltså att alla som har tagit emot Jesus är Guds barn. Alla som tar emot Jesus blir Guds barn. Om du tar emot Jesus Kristus, då blir du Guds barn. Det är först när du tar emot Jesus Kristus som du blir Guds barn. Då blir du frälst. Då blir du förvandlad. Då får du alla dina synder förlåtna, för synd, det vet du att du har. Men de blir förlåtna. Alla dina synder blir förlåtna. Då du vänder dig till Jesus och tar emot honom, då sker undret i ditt liv. Då blir du ett Guds barn. Du blir frälst. Och det ordet betyder räddad. Du blir räddad. Det är viktigt att ha klart för sig att det är bara de som har Jesus som är Guds barn. Det är viktigt att ha klart för sig att det är bara de som tar emot Jesus som blir Guds barn. De som ännu inte har tagit emot Jesus, de är inte Guds barn. De som inte har Jesus, de är inte Guds barn. Alltså det är bara de som har tagit emot Jesus som är frälsta. De som inte har tagit emot Jesus, de är inte frälsta. De som inte har tagit emot Jesus, de är inte räddade. Det är bara de som har tagit emot Jesus Kristus som är räddade, som är räddad. Och de som inte har Jesus, de är förlorade. Men tar du emot Jesus, då blir du räddad. Det är bara de som har tagit emot Jesus som är på väg till himlen. Det är bara de som har tagit emot Jesus som Gud är far till. De som inte har tagit emot Jesus Kristus, de är inte Gud far till, eftersom de inte är Guds barn. Det är alltså bara de som har tagit emot Jesus som är frälsta, som är Guds barn, som är räddade och på väg till himlen, så att deras namn är skrivna i livets bok i himlen. Det är bara de som har tagit emot Jesus. Och det är de som är himmelska medborgare och är på väg till himlens underbara land. Det här är Bibeln väldigt klar och tydlig. Och allt det här ser vi då i Bibelns första vers, höll jag på att säga. I den första versen som vi nu säger. Inte Bibelns första vers, det är första Mosebok 1:1. Men i den första versen som vi nu citerar är alltså Johannes 1:12. Men åt alla dem som tog emot honom gav han rätt att bli Guds barn. Om du vill bli frälst,
Om du vill bli ett Guds barn, om du vill att Gud ska bli din far, då måste du ta emot Jesus. Det finns inget annat sätt. Du måste ta emot Jesus. Och när du tar emot Jesus, då är det ju faktiskt en omvändelse. Du vänder dig till Jesus och tar emot honom. Och då sker undret i ditt liv. Du blir född på nytt. Det största mirakel som kan hända sker i en människas liv. Du blir född på nytt. Gud blir din far och du blir ett Guds barn. Du blir en ny skapelse. Du blir en himmelsk medborgare. Himlen blir ditt hem. Du blir född på nytt. Och alla dina synder blir förlåtna. Alltså, det är något helt fantastiskt som sker. Det är det största mirakel som kan hända i någon människas liv. Jag vill att vi också tittar på ett bibelord till. Det är från Lukas evangeliet, kapitel 19. Och det handlar om Zacchaeus, du vet den här lille mannen som klättrade upp i träd för han ville se Jesus. Och när Jesus kommer gående där så står det så här i vers 5 i Lukas 19 och vers 5. När Jesus kom till det stället såg han upp och sa det till honom: Zacchaeus, skynda dig ner, ty idag måste jag komma och stanna i ditt hus. Och då står det här fantastiska ordet i vers 6. Zacchaeus skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Han gjorde exakt det som står i Johannes 1 och 12. Men åt alla dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla dem som tror på hans namn. Här tog Zacchaeus emot Jesus. Och han tog emot honom med glädje. Han tog emot honom. Och här blev Zacchaeus frälst. Här blev Zacchaeus född på nytt. Här fick Zacchaeus evigt liv. Alla hans synder blev förlåtna. Här blev han räddad. Här blev han ett Guds barn. Här blev Gud hans far. Här blev han himmelsk medborgare. Kort sagt, han blev frälst. Han blev räddad. Och Jesus säger detta också i några verser senare. Han vittnar om att Zacchaeus blir frälst här. I vers 9 säger Jesus. Jesus sa till honom: idag har frälsning kommit till denna familj, eftersom också han är en Abrahams son. Jesus själv vittnar om att Zacchaeus blev frälst här. Och när blev han frälst? Jo, när han tog emot Jesus. När han hoppade ner från det där trädet och tog emot Jesus med glädje. Då skedde det undret, då skedde undret, då skedde miraklet. Då skedde pånyttfödelsens under. Zacchaeus blev frälst. Och det är väldigt intressant att lägga märke till att Zacchaeus tog emot Jesus med glädje. Det är ingen sorg att ta emot Jesus. Det är ingen nederlag att ta emot Jesus. Det är glädje att ta emot Jesus Kristus. Det är något fantastiskt. Du hälsar konungens konung och herrarnas herre välkommen in i ditt liv, in i ditt hjärta. Han kommer in i det. Han förvandlar det, han frälser det, han förlåter det, han föder det på nytt. Det är en glädje att ta emot Jesus Kristus. Helt fantastiskt. Här skedde undret. Här blev Zacchaeus frälst. Och vi ska titta på ett bibelord till. Och det är från
Uppenbarelseboken kapitel 3. Det är en bibelvers som har frälst många människor över hela vår jord. Uppenbarelseboken 3 och vers 20. Och det är något som Jesus säger. Den uppståndne, den levande frälsaren Jesus Kristus säger detta. Se, jag står vid dörren och klappar på. Se, jag står vid dörren och klappar på. Klappar på. Han står vid dörren. Han klappar. Känner du hur det dunkar här inne? Känner du hur det dunkar i ditt hjärta? Jesus står. Han klappar på. Han klappar på ditt hjärtats dörr. Känner du det? Hur han står där. Han klappar på ditt hjärtats dörr. Om någon hör min röst, alltså om du hör hans röst, om du hör min röst och öppnar dörren och öppnar hjärtats dörr, skall jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Om du öppnar hjärtats dörr och tar emot Jesus, så kommer han in i dig. Han förvandlar dig. Han frälser dig. Han förlåter dig. Han föder dig på nytt. Han gör dig till ett Guds barn. Och Gud blir din far. Om du öppnar hjärtats dörr, släpper in Jesus och tar emot honom. Hör du hur det dunkar här inne? Ska du ta emot Jesus nu? Ska du öppna hjärtats dörr? För det står i Bibeln. Men åt alla dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla dem som tror på hans namn. Och Zacchaeus tog emot Jesus med glädje. Och frälsningen nådde hans hus. Han blev frälst. Ska du öppna hjärtats dörr? Hör du hur det dunkar? Ska du släppa in Jesus idag? Ska du släppa in Jesus nu? Gör det. Fast stå där och klappa på ditt hjärtats dörr.